Lately it's been really confusing. I just can't understand. You say that you're catching feelings, but I'm always left on red. Ooh, no. And every time we meet, nothing is off me. Deep down I gotta say, I'm digging your vibe. Your vibe, your vibe. And something is the fact. You're switching up again. Switching up again. I don't know what's your move. Tell me, baby, what to do. Why are you messing with my mind? First you tell me that you're all mine. Then you say you need some time. You can't. Tell me which lane I am choosing. Should I stay or go? Cause I can't keep on waiting for something when you still say you don't know. Hell nah. And every time we meet, every time we meet, nothing is off me. Nothing is off me. Deep down I gotta say, I'm digging your vibe. I'm digging, I'm digging, I'm digging. And something is the same. Something is the same. Switching up again, again, again. I don't know what's your move. Tell me, baby, what to do. Why are you messing with my mind? First you tell me that you're Det här är då en What I Eat in a Week. Och jag ångrar mig redan. Men nej. Jo. Det här är Andreas vecka där han jobbar kväll. Så att dinner is on me. Och när Andreas inte är här så känner jag typ så här, varför ska jag laga mat för när det bara är lilla jag? Och jag har också haft så här en vecka förra veckan där jag har haft väldiga tummy issues. Som väldiga. Jag mår illa, jag vill inte äta någonting. Och sen var vi på gymmet någon dag och bara, men gud, det enda jag kan tänka mig att äta är tacos. Och det är typ fortfarande lite så. Men mot slutet av förra veckan så blev det bättre. Nu är det också så här bättre. Och vi gjorde en matlista i morse. Vi ska åka handla imorgon. Och jag ser framåt imorgon också. Då ska jag äta torsk och ägg så. Så det tycker inte Andreas om. Men jag tycker det är jättegott. Så det är liksom for me. Så att jag kan göra matlåda av det. Och han skulle köpa en annan matlåda och ha med till jobbet. Och sen ska han få göra makaronilåda, för det tycker han om. Sen ska vi göra någon grejs i ugn. Med kycklingköttbullarna som jag har skrivit upp nu. Det här är tredje veckan. Jag har skrivit upp att vi ska göra det. Och vi använder kycklingköttfärsen förra veckan till tacos istället. Lördag vet jag inte riktigt vad vi ska göra. Vi bestämde ingenting där. På söndag ska Andreas göra recept som han har hittat. Och på söndag åker vi till mamma och pappa. Och hälsar på... Och klockan är snart 17:45. Bögen är löst, tiden håller på att ladda. Jag brukar ju annars lägga upp typ 17:30. Så att nu känner jag att I'm late. Men medan den håller på att ladda, för den är väldigt stor den filen, så ska jag hitta på någonting att äta då. Vi har ju... inget. Så här blir det oftast när jag är själv. Alltså... ta någonting som finns i frysen som bara värms på. Andreas föreslår att jag skulle göra ris i en pokeball. Men nej, jag tror inte det just nu. Jag tror att jag bara värmer på dem. Andreas bakade jättegott bröd i morse. Vi har typ ingen frukost. Det är bara jag som äter flingor. Han hade inte det. Så han bakade. Det skulle vara så här...
bröd utan jäst. Och då hette typ blixtfrallor. Men det är scones. Men det var så jävla gott. Och det finns 3 stycken. Men vill jag ha dem till frukost imorgon? Men jag skulle vilja ha en. Så. Vi har ju börjat gjort egna pokeballs. Och då har vi köpt den här. Och att man, den är så jävla god. Alltså alltså så här vitlökssås, kebabsås och sådana såser. Det har vi köpt så mycket av så att jag tröttnar och då mår jag illa av det. Men den här just nu, den är så bra. Det hade varit gott med ris till. Nej, jag orkar inte det. Jo, vi har lite ris. Det här blev nog lite bättre än bara nuggets. Så det är bara typ en pokeball. Pokeball. Så jag vet inte hur man säger det. Ändå, vi hade lite grönsaker sånt kvar. Och så blev det ganska mycket ris ändå. Så det blir nog en matlåda. Det är alltid bra att ha. Minsta jävla tackis jag någonsin sett. Jag tror det skulle vara så stora. Men därför är det bara 20 spänn. Fy fan vad billigt. Jag tittar lite på vikt. Japp. Hot chili pepper artificial flavor tortilla chips. Oj. Har vi testat tackis? Tror inte det. Nej. Hör du? Svinstark. Hur skulle man göra här då? En del bubble tea, 2 delar mjölk. Mm, det stod någonting att man skulle vända den upp och ner, va? Ja, tills pärlorna. Och så har det fallit. Ja, visst. Ja, fallit ner ditåt. Men de sitter typ fast i en klubb. Med pussel. Det ser som det bara blev mjölk. Får jag... potatis pickan. Kanske man kan lyckas få. Det var fan ganska gott. Var det? Mm. Den andra smaken var green apple. Mm. Mm. Oh. It's sweet. Klockan är 10, vi har precis ätit frukost och vi ska pröva sånt här. Vi bara säger det. Och så har vi ätit en halvgodis också. Vi har precis ätit frukost. Så... Nej. Hårda. Det är starkt. Här tar vi det. Hot chili pepper. Det kom verkligen efteråt. Hold! Hold! Nej, inte spotta! Inte spotta! Hörru. Det var inte så farligt. Jag tror det skulle vara värre. Jag gillar för sig starkt. Och när man blandar det med jordgubbspåbar, då smakar det typ så här blöt katt. Blöt katt? Blöt hund. Nej. Prova. Jag är precis en druckig, jag också. Till och med kulorna. Ja, men efter den där. Det var blöt hund. Det blev äckligt. Nej. Men det där var inget bra. Smaka jordgubb. Det var inget bra. Inte? Nej. Men visst var det lite så här cold, limeigt. Mycket lime.
Jag håller på och värmer det som blev kvar sedan igår, alltså nuggets och ris. Och jag har nu sett att i 3, 4, 5, 6, typ 3 timmar och läst kurslitteratur. Jag har redan påbörjat nästa vecka, så det är bara tisdag idag. Jag är klar med det vi ska göra imorgon. Men jag ska jobba också halva dagen imorgon och hela fredagen. Så jag har inte så mycket tid på mig att göra nästa veckas grejer. För de ska börja vara inne redan på måndag. Och sen har jag suttit och hållit på med perm. Nu är jag på jul. På jul. Men den här. Den här började jag med förra VFU:n. Och nu har jag upgradat den så att den är lite bättre och tydligare för mig. För jag märkte också att när jag liksom kopierade in, ja men typ så här, så åkte ackorden runt. Så att när jag skulle spela dem så bara, hallå? Det går inte. Så att jag har fixat och trixat och gjort tydligt. Och jag har också lagt dem i plastfickor, för det hade jag inte då. Så att nu är det mycket lättare att bläddra. Så här är jag lite sånger som vi brukar sjunga. Lite mer som vi sjunger mer sällan mot slutet. Sen kommer Astrid Lindgren. Sen kommer... Här ska jag in med påskgrejerna. Jag har hoppat över till sommaren eftersom det här också är Astrid Lindgren. Så har jag liksom ändå dubbelt. Så att jag har det som ska vara... I rätt liksom kategori så att jag hittar enkelt. Sen kommer det jul och sådär. Jag tänkte jag skulle få i lite sagor också. Kanske någon aktivitet. Jag vet inte. Men nu plingar det där i alla fall. Och jag värmde på några fler nuggets. Men de blev ju... Oh! De blev stenhårda. Jag fattar inte varför. För de här nuggetsarna brukar bli typ slämmiga i mikron. De här var hårda. Alltså här, de som ni går, de är slämmiga. De jag gjorde nu är hårda. Idag är det onsdag och jag började dagen med... Och knäppa en monster. Alltså det är tyvärr det bästa jag vet på morgonen. Så därför köper vi inte hem det så där överdrivet ofta. Fast det ser typ ut som att jag dricker hela tiden. Men I don't. Men det är alltså det bästa jag vet. Jag åt flingor. Jag har jobbat lite grann nu. Klockan är 12:55. Klockan 13 har jag seminarium. Så därför var det en kort dag. Jag började 7:30. Så att vi äter ju frukost på förskolan klockan 8. Så jag tog med mig en macka dit. För alltså att jag bara typ flingar innan jag åker hemifrån. Då håller jag på att dö vid 9 sen. Så jag åt den där mackan där också. På förskolan. Till lunch. Där får jag ju inte filma obviously. Men vi äter ju pedagogisk lunch. Så att vi äter ju med barnen. Och idag var det mos och korv. Och vi får typ alltid kycklingkorv. Så att det var kycklingkorv. Jag åt... lite, det var typ någon rissallad. Ris, gurka, paprika. Och här ska jag göra. Så nu ska jag bara hem och starta datorn. Men alltid typ, jag tycker att maten på förskola och alltså skola överlag, så blir man hungrig typ direkt igen. Så att jag ska äta lite yoghurt. Eller jag tror att det är någon grekisk yoghurt vi köpte. Och sen ha seminarium. Jag har min monster kvar. Alltså så att det tar ju ändå lång tid att dricka. Jag dricker typ den på en gång. Och idag var det kanske inte så kul. Eftersom jag kommer äta matlådan av torsken och äggsåsen ikväll. Men så är det. Det är vad jag äter på. Då är det så.
Nu ska jag äntligen värma matlådan som jag har väntat på hela dagen. Med torsk och äggsås. Det luktar ägg. Men alltså jag tycker så här. Folk som grinar över andra folk som har med sig fisk i matlåda. Det är väl det töntigaste som finns. Fisk i sig luktar inte illa. Fisk i matlåda luktar inte illa. Har man äggsås, fine. Det luktar äckligt. Ägg luktar äckligt. Fisk luktar väl inte äckligt? Alltså lax och potatis luktar väl inte äckligt? Jag fattar inte. Oj. Jag sett, alltså det har kommit upp några inlägg på Facebook nu i vissa grupper där det diskuteras. Och paniken vissa verkar få. Alltså, det låter som att det är världens grej. Och jag fattar inte hur det kan bli världens grej. Skitsamma, I don't care. Nu ska jag äta. Jag ska äta 6 nuggets. Och pommes och saktursås. Det blev kanske inte en så bra matdag idag. Det var ju spontant att vi åt på Donken till lunch. Det skulle vi inte ha gjort egentligen. Och nu kommer jag äta en Billys till middag. Jag känner inte att jag tänker laga någon mat. Jag känner att jag inte tänker laga mat. Jag orkar inte. Så vi flyttar den maten vi skulle äta idag till på lördag. För på lördag hade vi i alla fall inte kommit på någonting, så att det löste sig ju. Så blev den här torsdagen i alla fall. Och det får vara så. Det är fredag idag, jag har ätit frukost, jag åt lite flingor, bland annat lite granola för att flingorna var typ slut. Min monster, för idag har jag jobbat, så jag kom hem efter 4, jag har precis duschat lite snabbt. Och sen ställde jag mig och rullade köttbullar. Så här har vi asiatiska kycklingköttbullar med ingefära i. Där har vi ris, vi ska göra en sås också sen. Jag tror att receptet är från Ica-appen. Så det här är köttbullarna. Vi gör inga kokosris, det gör vanligtvis. Det är så mycket kokosmjölk i den här. Vi har inte bara, se där, en burk kokosmjölk. Vi har 2 så att det blir mer sås. Här är hela receptet. Jag har gjort det ganska många gånger och sen tröttnade jag och sen har vi typ inte ätit det på väldigt länge. Men nu. Andreas slutar om 40 minuter. Så jag hoppas att det är klart då. Jo, och på förskolan idag så att jag glömde ju, höll på att glömma att göra en macka till frukosten. Så att jag gjorde en macka med sån här jaktkorv, eller vad heter det, lördagskorv och tomater. Sen fick vi ett ägg där, på fredagar får vi ägg, så jag åt ett ägg också. Till lunch var det fiskgratäng med potatis. Och jag har druckit 2 ton vatten idag. Det har varit så himla varmt där och min kollega sa någonting om ventilationen. Så jag har svettats ihjäl. Jag har bytt om på så många barn när jag har haft täckbyxor och en sån här teddytröja på mig. Så att jag har svettats extra mycket då. Så jag vet inte om det är därför jag mår lite illa nu, att jag är så här jättehungrig och något. Jag vet inte. Men jag mår lite illa. Jag smakade precis på såsen och alltså den är riktigt jävla god. Speciellt också nu när det var lite länge sen också.
Oh, känner nu att jag inte har tröttnat på det här längre. Men alltså vi är aldrig i limeblad eller något sånt där. Och nu hade vi ingen lime heller. Och, så det behövs inte. No need. Nu väntar jag bara på Andreas och är bara att äta. Det är sista dagen på den här What I Eat in a Week. Jag tror att den har blivit lite tråkigare än vad jag hade tänkt. Men så är det. Vi har ju heller inte ätit det som vi typ mest brukar. Så vi äter mest mycket tacos, vi äter ofta lax. Ofta korvstroganoff och sånt. Det var liksom flera månader sedan Andreas fick göra makaronpudding. I och för sig så åt inte jag den, men den var med på listan. Men jag ska äta frukost i alla fall. Jag tar den här, vi köpte mer av den här mango-yoghurten. För den var så jävla god tillsammans med den här. Klockan är 10:10 och jag ska äta lunch också innan 12:00. Andreas kommer att hämta mig så vid min pappa. Jag ska klippa. Men jag tänker att det blir liksom en mer realistisk. Kanske eftersom jag äter mycket matlådor. Och mycket så. Sen har Andreas heller inte varit hemma på kvällarna. Så att då blir det också lite annorlunda. För nu har vi liksom inte gjort någon riktig middag heller. Utan det blir vi med till lunchen. Annars så blir det ju tvärtom. Vi har heller inte gjort något svårt i den här veckan. Det brukar vi göra. Men om jag ska förutspå vad jag kommer äta idag. Jag kommer äta kycklingköttbullar till lunch i måndag. Jag skulle fika hos min pappa och det var morotskakans dag igår skrev jag till dem. Så jag tror att Bella skulle baka det. I kväll sa jag att vi skulle göra korv och mos. Och sen har vi chips och grejer kvar sedan igår. Jag kollar på Mello. Så jag kan slinka ner någon sån.